Hey.
Välkomna till mitt garage och det här EKF-bygget. Och som ni såg nu så byggde jag faktiskt ett insug. Om ni minns från förra avsnittet. Och om ni inte sett det så får ni gärna gå tillbaka och kolla upp det innan. Och som sagt, om ni minns från förra avsnittet så tog förgasaren tag i blocket här. Eftersom insuget var vinklat så att förgasaren skulle vara rak och det blev tajt. Så att som ni såg så servade jag till ett nytt insug. Och jag kom på nu efteråt att det hade nog varit lite bättre och bara gjort en aluminiumplatta och ett rör och sen typ pressa fast den. Så slapp jag wasta så jävla mycket material när jag svarvade. Men gjort det gjort nu. Nu är det ett stycke så behöver jag inte oroa mig vad det ska lossna. Men jag ska ta det lite närmare så ni får se. Och så här ser det faktiskt ut nu. Och som ni ser så är det fritt från förgasaren. Dock kan vi då fundera på vinkeln när det kommer fungera. Ben, du nämnde att Mikuni kan vara lite känsliga på vinkeln. Och som jag googlade mig fram till max 20 grader. Det här är cirka 25-26 grader. Så vi får se om det här fungerar. Fungerar inte det här, då kanske jag måste byta ut förgasen mot någon PVK som tål den här lutningen. Men det är i alla fall värt ett försök att testa med den här. Och som ni ser så är den här lite mer tillsnyggad. Jag har fräst av överbliven en bit så att det blir lite, att den växer upp hit. Och ungefär så har vart blev min suget. Ser faktiskt bra ut. Och jag fick ett litet annat problem nu som jag misstänkte tidigare. Utrymmet med luftfiltret. Jag hade faktiskt i motorn i ramen en snabbis för att kolla hur mycket jag hade. Och först var ju typ plåten här. Det är knappt något utrymme alls. Så jag har faktiskt justerat, moddat och fixat lite här för att förhoppningsvis kunna få plats med det. För gasahalsen, den svarvade jag av typ, vad var det, 5 mm så att förgasaren gick längre in. Den här har jag svarvat av 3 mm så att den kommer längre in så. Och insuget försökte göra så kort som möjligt. Om vi jämför med det här insuget så hade det faktiskt blivit lite kortare med den. Men den kan jag inte använda. Men jag försökte göra det så kort som möjligt för att få ihop det lite. Och jag har inte provat i ramen än så det ska bli intressant att se hur det ser ut med plåten här. Kanske finns sån här low profile luftfilter man kan sätta här. Annars har vi plan B. Att fräsa lite in i cylindern så här. Jag tror man kan fräsa ner typ 5 mm till. Då får jag kanske 1 cm extra till godo totalt med allting jag tagit bort. Men jag har tyvärr inget bra sätt att sätta upp cylindern i min fräs. Så jag tror inte att jag kommer kunna göra det utan att den ska ta skada. Men så långt jag kommer nu i alla fall. Och nu tänkte jag faktiskt ta och slänga in motorn i ramen och i alla fall skruva fast de här motorfästena. Och sen ska jag börja planera att fila i cylindern. Jag tror inte att jag kommer hinna det här avsnittet. Men vi får se vad jag hinner som sagt. Jag vet inte hur mycket jag filmat nu, men det har varit mycket snabbspolning nu när jag fräste och hade mig med och svarvade med insuget. Men nu tar vi och slänger motorn i ramen i alla fall. Så får vi se hur mycket mer jag hinner idag i det här avsnittet.
Och så här blir det trångt som attans. Så att det får bli plan C som jag funderar på. Här inne i verktygslådan har jag ett batteri. Men jag kommer behöva det utrymmet till luftfiltret. Så min tanke är att jag borrar helt enkelt ett stort hål här så filtret kan monteras och sticker upp här. Men jag vill inte ha batteri och luftfilter i samma utrymme. Vet, bensin, lite gnista, kaboom. Så att istället för att ta det stora batteriet, jag tror det är den jag brukar ha där, så köper jag ett litet batteri. Robiltema har någon sån liten 1,2 amperes batteri som är faktiskt väldigt litet, 12 volt. Så att tanken är att bygga kanske en vägg här så att jag stänger av det utrymmet mot där luftfiltret ska sitta. Sen sätter jag batteriet helt enkelt här på den lilla väggen. För batteriet är bara typ 5 cm brett vad jag såg. Så att en vägg här. Så jag stänger av så det kommer någon bensin och skit här. Så att det kan bli gnistor och kabom. Så batteri där, luftfilter där. Det borde bli skitbra. Behöver inte bry mig så mycket om utrymmet här. För det är som sagt väldigt litet. Men ja. Så här ser det ut ungefär. Och det börjar faktiskt se bra ut. Ja, den här är ju inte fast. Den är bara lös. Så måste jag bygga toppfästet. Ska använda samma. Så måste jag bygga toppfästet som fästes i, vad heter det, pinbultarna. Men det blir ett annat avsnitt. Och ja. Det var inte mycket mer jag hinner göra just nu den här veckan. Det var ju några timmar i svarven för mig. För er var det typ 4 minuter. För mig var det 4-5 timmar. Och även det här avsnittet är i betalt samarbete med mopedrenovering.se. Men ja, vi syns nästa vecka, så ha det så bra så länge.